Öyle mi lan? Jag ser hattarna sen. Om det var på andra lag eller jag har tagit med sig här. Nej, nej. Åh, nej. Nej, det kanske inte jag hattar för här. En gång hade han mest skadad fyren. Jag tror det var i fjol. Han klarte inte att bruka skoen sin ankle, så han halta runt hela kampen med sko som inte var tatt på ankle. Ja, det... Han løp liksom sånn her løp han. Sorry, Victor, jeg kunne ikke. Han må bøye hjernen da. Ja, sorry, jeg skal ikke penne til fast again. Oi! Ja. Ja. Vem är du? Ja. Har du sett Bailey's Batman? Har du sett Bailey's Batman? Bailey's Batman. Jag kör allt. Kom igen. Skor. Skor Hemming. Skor. Vi sa att Heming mot Redding. Straff. Han är lite treig. Han är de värsta föräldrarna. Han inte feir inte på folk. Han har ju straff. Om du tar serven. Skal vi bare begynne å rope den, kan vi bruke sånn alle andre uttrykk. Men Seb, du tar serven nå, kom igjen. Da er det 15 poenger. Det er sånn, vi breaker. Jeg spør dommeren sånn, hva er stillingen? Bare sånn, 1-0. Nei, det er jo 15, men du. Bare nei, det er jo 45-8. Det er jo 4-4, bare det er juice. Jævlig sånn, der får vi ta deg med treftdommerne vi har her. Nå kan jeg klemte mitt gule kort så du slipper unna. Hvorfor så har jeg klemt dere gule så har det bare rød? Jeg føler det er du igjen, men nå kommer det lilla kort. Hva mener du? Du har det kort, og bare noe Pokemon-kortet sin, hva faen var det? Skal jeg kjøpe de nye Magista fra Time to Shine Pack? Det koster bare 2464 nå, fordi det er på tilbud på Jonas Sport. Takk for at alle de koster 2900, så er det egentlig det. Ja, sånn da.
Hvilken? Shanten den nylig. Jeg husker sikkert den. Så det litt vanskelig å se gjennom denne skjermen her og følge med på hele kanten. Du kan arrestere den. Jobb den! Han er bare i vann. Bosse var rett på hjemme. Så jævlig flau også, vet du hva var det? Foster! Ja, det var noe også. Det var en sånn ateist og noe agnostiker. Ja, ja. Hæ? Ja, det er en sånn som hjelper andre eller noe som har funnet. Ja, det er den jeg husker. Så setter de kampene, det er så morsom å se på. Det er sånn at det laver til å komme med de der kastlingene. Tilbake, Simen! Han varmte ikke om han skulle på do. Pass mitt, Simen, tilbake til ja. På den siden vi sier. Alle høyre ving. Ok, Victor, det får den på siden. Mattis. Ja. Ja. Han heter Mattis. Ja, jeg heter Mattias. Eller Emil. Ja, altså. Mattis. Ja, ta ballen.
bra svar. Bra pengar. Det är som vi ska göra. Vi ska ha Joakim stående utanför banan där. Ja, men Victor svarar så vill jag ge. Det är sånt där han och hunden och sånt som gör det. Här ser du den. Möta någon där! Så bara står henne där med banan och bara... Jag kan ju också kastas. Ja, men... Det var trist att se på. Ja. Det är så sykt mye. Ja, han stoppar ju han då. Tror det var föring så kommer den andra filmen att stoppa han. Vad har han skjedde där? Vad har han skjedde där? Tar han den situationen där och tydligt. Sälj mig ut. Pass bak dig, Simen. Här då, här då, här då. Rätt kort och vi tar. Det är tre kamp till sig själv. Det var på ballen, spör ni mig. Jag skulle få sig det problemet. Möllerlag! Jag kan bara filma den kampen så det är spännande. Åh, Nike. Det är som en skrivpant, men han tar det med mig så. Det är dumt. Det Bara lära dig en lektion 5 eller något, så bara får du 5 i musikkonsert så typ du tar upp. Ja, det är det jag gör. Kom igen. Du klarar inte nu. Se det. Wow, wow, wow. Beb. Ali, beb. Thank you.
så vi ska göra det på håndgrav för bara sticka någon fan. Så hör det ingen av. Det var så där som morkärn. Jag ska bara ta när den går ut. Utanför! Det är en pass. Jag ska se var han är. Fan, det var jävligt kärlek till kameran. Det är wiggly här med mig. Ja, det kommer inte bli inbiten. Sen 6,2, det är jävla här för mig. Det är som ball. Det är en ganska biten. Selvfølgelig. Jeg bare kan ha byggen og spørste jeg har blant tilbake. Det er noe ødelagt der, liksom. For det sånn viktigste skjer der nede. Nå må vi finne den andre kan. Jeg kan ta den tilbake. Tränk och filma tillskurarna då. Om man filmar i kampen bakom man det. Man gör det till diskret. Kommer jag bara att stå! Anders, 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 fint på press och bryter tillbaka till... Ja, här ser vi sånn igen. Stein bara satt när så hade du kunnat se hit. Du skulle vara jävligt stolt över den på valgfagen. Och sån persing, persing. Och så satt han på sån julemansikken. Jag satt på gång och kämpade fram igen. Det är en par av oss här. Han har en svang, han bara digger det. För nästan ska han ta en sån liten bit så att han bara sätter den upp på den. Det är en nyvis. Det var en annan ball. Jag följde den med på. Kör! Dit! Sätt fort på oss då! Där har det här skått. Nu räcker det. Ja. Han är junior playing. Han är under paint. Nej! Fuck.
alla i ögonen. Nej, ja, du är förtjänst. Åh, oh, fy fan. Det där var den första som kom, jag bara, fy fan, jag ber dig. Ja, men, det går faktiskt att skriva då. Ja, så, vi får bara stå lite som här för att filma. Läs för fem minus. Oh, fy fan, det är bra. Ja, men jag gjorde halva tentamen då. Nej, det gör det inte. Tentamen gör allt. Jag fick bara 2 och 3, så fick jag 4 plus på tentamen. Jag svarte på halva proven. Jag hade inte tid i resten. Så kom han, vi får det sen. Alene! Stille! Ta ned! Jag fick Bolstad var att han skulle 10 meter över i sentrum. I alla fall på mål. Men nu. Jag føler klare sånn på en eller annen måte å spille gjennom hendene. Han er sånn 10 meter også, så bare ser ikke dommerne. Så kan han tippe den langt over. Når det kommer sånn ut fra hånden, så er det langt skudd. Og alle går her for å bli helt konstant. Åh, hva skal jeg gjøre? Klikker. Fem minus, å fy faen, det er for mange femmer i spansk da. Herregud. Skal se på livsens.